typ, okej, okay, skitsamma. Vi testar då. Okej. Okay. Morbid Serenay spelar mot Mirage. Mirage är i brand och han skriker, men han kraschar som så börjar. Hallå? Hallå? Ja, jo. Hallå? Hallå, hallå. YouTube, good game, have fun till... YouTube, det här kommer bli jättespännande. Ja, klart. Det är inte att det på mig. Jag sätter min tredje tama hand. Ja. Eller vem var Mats? Vem är Mats? Ja, okej, okej. Jag ser, du känner bara igen dem vid namnen. Morbid Serenay. Det är Mats. Okej. Det blir väldigt konstigt med tre kommentarer, men... Det känns ju som det. Det är ju bara den här matchen liksom. Och nästa. Killrob håller ju rätt så tyst faktiskt. Han har kommit på det. Jag ska bara skrika till om jag hittar någonting som ni inte ser. Ja, perfekt, perfekt. Det ser ju bra ut. De är rätt så lika. De gör rätt så mycket samma saker. Inga konstigheter där. Han gör ju det faktiskt, han gör ju det. Han kommer väl snabbare än oss än vad man brukar göra. Eller vad jag brukar göra, ska jag väl säga. Han kanske gör en sån, en tessar antagligen. Och går vår lilla blåa mirage här. Ja, han kommer döda en, jag tror på detta. Bara ett slag till sen dör han. Och värsta intrikata rörelsemönstret på den här SV. Oh, där satt den. Det bästa var ju bystandern där nere, SV som bara tittade på. Hur bra som helst. Jag gick två baracker faktiskt. Han var bild som Mats, förutom att Mats inte var med då. Okej. Hopp. Den ena går två. Han utnyttjar news också. Ja, ja, det är bra. Det är väldigt bra. Man får mycket pengar av dem. Men jag vet inte vad han gör riktigt. Vad är det uppe eller? Jag vet inte. Han har haft den där länge, tror jag. Har du inte det? Tror du nej, nästan. Den kom dit precis nu. Jaha, okej, okay, okej. Okay. En väldigt intressant sak är den här dubbla gasen som precis nu kommer upp. Han har hela tiden inte haft någon gas. Mm. Och nu kan han hela tiden bara producera marines. Men han ville väl ha lite uppgradering också, antar jag. Antagligen, men han är inte ens... på en techlab. Ja. Alltså han är ingen techlab och inget engineering bay och ingenting. Där kommer de. Ja, precis som du förutspådde. Mästare. Så det första jag trodde där var att han skulle köra på en fast expand. För det funkar faktiskt rätt så bra om det inte går någon gas överhuvudtaget. Aha. Men jag fattar på med vad man skulle kunna skriva detta. Den är väl bara där för att kolla in läget. Han har kanske glömt den. Det är ju trots allt brons. Ja, han ryker ut med fyra marin. De kan gärna skada. Det är en bunker där. En bunker med en marine i, så det här kan... det här kan bli spännande. Det kommer inte funka. Nej, det kommer inte. Han, vägen är helt blockerad också. Han har ju byggt rätt bra där. Och nu kommer tre marines till. Nu kommer det gå. Nu kommer det. Så, åh, det är ju bra. Lite frontrupp där, ja. Perfekt. Skicka fram en liten stackars ensam jävel som... Ja, visst. Han fick spö direkt. Ah, ja, det blev det. Fantastiskt. Nu stänger jag dörren för säkerhets skull att man inte har det. Ja, det är ju problem om man sitter i samma rum faktiskt. Nu har ju båda factories faktiskt. Väldigt spännande. Den ena har byggt Tesla. Och vi har en expansion som går upp där. Minsan, på
på ett rätt så bra ställe måste jag säga. Väldigt undanjämt. Vad säger du, Killer? Är det bättre att bygga långt där uppe än att bygga i anslutning till sin bas? Vad tycker du? Ja, det beror lite på vad man är för spelare. Ja, jo. Om man är väldigt duktig spelare så skulle jag säga att det är ett väldigt dåligt val. För då är det bättre, alltså om den här bas upptäcks så är den inte säker på något som helst sätt. Exakt. Så om han istället skulle gå på en natural expansion så kan han ju skydda den väldigt enkelt. Framförallt då är han i Terran och nu har en tech lab och siege tanks på väg. Så på den här lilla ridgen som är vid hans bas så täcker det ju faktiskt siege tanks hela basen. Det går gärna att expandera istället. Det där var lite roligt. Det är fantastiskt. Han gick förbi. Han gick förbi, men han såg ju SCV:n. Han måste ha sett SCV:n. Ja, men jag menar, shit. Jag är lite förvirrad. Kan inte du kalla dem Morbid Serenay och Mirage istället? Ja, jag har svårt att översätta namnen. Ja, exakt. Och här har vi en SCV transfer. Jag ser den. Väldigt bra in... Fast jag vet inte, alltså chatt... Mirage är ändå mycket högre income än en Morbid. Eller nu börjar den jämna ut sig. Det är för att han har mules. Ja, just det, mules. Fina grejer. Alltså, men som kör utan mules, det är lite konstigt. Ja, men han skannar istället. Ja, nu kommer lite medivacs också. Ja, det är kommer han kanske vinna. Ja, jag vet inte, jag tror Mirage ändå ledaren av störst armé, nästan dubbelt så stor. Ja, Mirage är mycket för armé, 19 Marines MP. Jo, exakt. Alltså, här kommer en medivac också. Ja, en Siege Tank Guard, det börjar bli, ja. Det är lite kinkigt. Undrar om de dricker... Alltså jag vet inte, ingen har... Jo, Morbid har Siege Mode också. Det har inte Mirage. Om han står på fel fot så kan faktiskt alla de här Marines göra jättemycket skada. Ja. De har Stimpack faktiskt. Ja. Och nu laddar den in folk i sin medverk här, så nu kommer saker att hända direkt. Och nu kommer Mirage. Okej. Så nu kommer det komma ett dropp här. Mirage har fint nu. Shit, vad ska hända nu? Som Artosis brukar säga, here we go! Ja, nu händer någonting, nu händer det. Okej. Stim, vad fan? Oh, där kom Stimmen. Oh, det där var smart. Samtidigt går det. Kolla så vackert. Oh! Det där var så vackert. Det där var... Och samtidigt går... Mats klumpar i hans fas. Nej, Mats i hans fas. Morbid är i Mirage fas. Action, Jackson. Action into action. Alltså de alla är jätteskadade så de kommer ju fantastiskt mot spö direkt. Ja, han behöver en medivac. Ja, den kommer ju inte... Han sysslar lite på fel grejer, tror jag. Åh, han har gjort en dropp i hans bas. Jag såg inte det. En dropp i basen. Såg inte det. Ja, det gick rätt bra. Han dödade flera, rätt så många faktiskt. Alltså, nej, inte jättemånga. Ja, gör lite Helions nu när Morbid för att... En stackars marine kvar alltså. Nu gör ju Mirage en push igen. Kolla. Ja, det här kan bli... Nej, det blir nog inte så farligt, nej. En stackars Helion. Åh, oh, nej! Man ska inte siege upp där, inte det här där, är ett slakt. Det är lite slakt, ja. Eller rätt så mycket till och med. Aj. Och nu kommer ju en dropp till. Men, var är droppen? Droppen. Sitta i basen. Han har glömt den. Han har glömt den, ja. Det är bara att någon ser den. Ingen ser den, liksom. kom igen. Vad roligt.
Ja, det var vi. Ja, nu hittar den. Nu hittar den där, Och hoppas den ställer sig rakt under, först innan den skjuter. Ja, nej! Vad gör de? Nu så, där satt den. Ja, bra! Ja. Såg ni hur hans army value droppade där? Ja. Det var ganska fantastiskt. Det är roligt bara. Expar en gång till, Morbid Lash en gång till. Shit, och nu expar Moxbo Mord en gång till på den här ön med en Vödeverk. Shit. Det är inte för att han behöver mer pengar liksom, han behöver göra av med pengar. Men varför inte? Mirage kör på standardtaktiken, 100 marines. Det här kommer nog bli bra. Den verkar lite trolig. Men kan ni förklara för mig varför de inte tar sin natural? För den är ju säker sedan länge. Detta kan jag inte förklara. Han är en ganska stor marina armé, men han borde göra fler när det dör. Han borde göra det tycker jag också. Borde göra det, men han gör bara marines faktiskt. Men han borde i alla fall attackera med den. Han kan ju mycket större armé nu. Orbit har byggt 4 Stargate-stapor som han knappt gör någonting med. Oh. Då har byggt en Banshee på 4. Kettle Bruises incoming! Ja, det hade varit fint. Men gör han en sån? Gör han en... Han bygger 3 stycken Ghost Academy. 3 stycken Ghost Academy på den säkra sidan. Ja, nu gör Mirage lite... Här kommer en push! Ja, exakt. Mm. Vad händer nu? Oj, den där marina min kommer mosa den här! Verkligen, han kommer inte ha en chans! Oh, där kom Steven! Yes! Där... Oj, jäklar! Det är en full medevac! Det är en full medevac!